tycker att Astrid är en förebild för många unga skejtare. Hon är snäll, omtänksam. Hon är bra på att köra axelstål. Hon är väldigt snabb och droppar från höga höjder. Hon är väldigt värd stipendiet. Du har fått jättefina nomineringar till att ta emot det här stipendiet då, som vi har varje år. Så du är en av 10 stipendier. Hon är omåttligt engagerad, skapar delaktighet och gemenskap. Hon coachar, bryter normer och inspirerar. Med denna energi och dessa egenskaper är Astrid en ovärderlig tillgång och en stark bidragande till föreningens tillväxt de senaste åren. Tack så jättemycket. Hur känns det? Överväldigande. Det var en väldigt surprise som jag inte hade skådat på långa vägar. Det betyder jättemycket att folk tycker om det jag gör och att jag kan fortsätta förverkliga sådana tankar jag har och idéer och få hjälpa framförallt då tjejer att komma in i skateboardvärlden och fortsätta och ha kul. Det är det som räknas, tycker jag.